den här tegelstenen, den är väl inte sånt som man börjar att träna. Och nu går in i den sista kurvan. 15, 23 och 6. Detta är sagolikt. Tack för oss. När jag står på bergets topp, när jag går i den djupaste dal, finns det inget på denna jord som hos mig. Om du tror på oss, ge mig din hand, för med dig vid min sida klarar jag allt, klarar jag allt. När de vänder vid min sida.